Blue.
sing to me? Why won't you sing like you did a long, long time ago? To sing.
konstiga ting gjorde jag fel igen. Och jag borde ha sett vart allt var på väg innan det var för sent. Jag vore säkrare där i min säng. Men det är framåt vi ska. Jag vore säkrare där, gömt från allt. Men det är framåt vi ska, så även jag. Så fick jag göra det igen, gjorde jag samma sak. Längst upp på udden i den medeltida hamnen står stadens äldsta vakttorn. Det byggdes redan i mitten av 1100-talet som en skyddande vaktpost. Längs havsmuren ligger den vackra och mycket populära strandpromenaden, där man kan njuta fantastiska solnedgångar. Glöm inte att stanna för att kyssas i den lilla rundbådiga kärleksporten. Ocean girl,
It's a beautiful day for some small talk. For no reason I tell you my daydreams, they will never come true. We got this land from the church. And in 1908, the first buildings were brought here. So the lodges, the main house at the 17th century farmstead, that was brought here in 1908. And around that time, we also got our picture stones. And picture stones. Thank you.
I opened up the windows, I let the summer breeze sweep in. It softly blew the dust away, I felt the sun caress my skin. I'm hopelessly full of hope, hopelessly in love with you. I didn't know what I wanted until I had the luck of meeting you.